Jag förstår att många är oroliga just nu. En sten skaver i skon. För varje steg jag tar så skaver det lite mer. Det är foliehattarnas tid. Det är de som styr. Gissningar är deras akademi, dumstrutarnas parad. Det drar kalla vindar genom vårt växthusklimat. Vi säger det fria ordet, skola, klimat är den som betalar bäst. Vapen och stridsvagnar, brända koraner, det är vår melodi. Vi kallar det demokrati, pengarna, det är vår akademi, det ska bli skol. Sten skaver i skon. För varje steg jag tar, då skaver det lite mer. Det skaver i skon. För varje steg som jag tar. Ja, och att vi har rimliga priser på matvarorna. Våra köttbullar och den svenska falukorven. Jag kan tycka att det är inte för mycket att begära. Men uppenbarligen är rimliga el, bensin och matpriser är för mycket begärt med Socialdemokraterna. Då bör man byta ut dem och ge Sverige ett annat ledarskap.